Idag är det egentligen tänkt att jag ska göra en, vad heter det? Bookhaul. Men jag har inte köpt böcker på jättelänge. De böcker som jag har köpt har ni redan sett i unboxings. Utöver dem så har jag inte köpt några mer böcker de senaste månaderna. Anledningen till det är att jag har valt att lägga de pengarna på odlingsgrejer, så typ växtlampor och fröer och kobajs. Ja, ni fattar. Vi har liksom varje månad en liksom summa som är rimligt, så här, det här kan man göra av med på sånt, på hobbys. Typ Simon lägger ganska mycket pengar på discgolf och liknande. Jag lägger ganska mycket pengar på böcker. Men senaste tiden har jag istället lagt de pengarna på odlingsgrejer som jag har velat köpa och liknande. Och därför har det inte blivit så mycket bokköp sista tiden. Men jag har gjort en beställning, det här är en lång historia, jag ska inte dra hela. Jag har gjort en beställning för ganska länge sedan på 3 böcker från Storbritannien. En av böckerna var förbeställd, den var inte släppt när jag beställde den, så jag beställde den långt innan Brexit var, alltså hände. Och nu har det varit ett projekt att få de här 3 böckerna hem till mig. Alltså jag skämtar inte. Det har liksom varit så mycket mail från mig och Postnord och företaget jag köper böckerna ifrån, för att böckerna skickats till Sverige, Postnord har skickat tillbaka dem till Storbritannien, Storbritannien skickar dem till Postnord och ja, ni fattar, det har varit ett projekt. Idag har ett av de paketen landat i min brevlåda. Jag väntar på 3 paket, tror jag. Jag har beställt 3 böcker och som jag förstod det så hade de skickat dem i 3 paket. Och ett av paketen hade kommit bort med posten när Postnord skickade tillbaks det till Storbritannien. Så att vi får väl se om det dyker upp överhuvudtaget. Men det här är i alla fall ett som jag har fått i brevlådan idag, trot eller ej, efter att ha kämpat i över 2 månader. Det har gått 2 månader sedan det här paketet skickades från Storbritannien första gången. Och nu har det landat i min brevlåda, så jag tänkte att jag ska öppna det idag. Jag vet inte vilken bok det är. Jag vet, jag har ju beställt som sagt 3 böcker. Det är inte den som jag beställde som var förbeställd, för den är mycket tjockare än så här. Så den är det inte. Det är en av de andra två. Och jag är också rädd att en av de två är i fel utgåva. För att jag beställde den så var jag svinnoga med så här, ISBN-nummer och grejer, för att det finns ett filmomslag av den boken som jag inte ville ha. Så var jättenoga. Och allt såg bra ut. Men sen när jag väl fick min leveransbekräftelse, då var det helt plötsligt ett annan thumbnail på den boken. Så att de har säkert skickat filmomslaget och då får jag väl leva med det. För att det här projektet gör jag inte om och börjar typ skicka tillbaks grejer. Det händer liksom inte. Men jag tänkte vi skulle öppna den här då och se vilken bok det är. Så ja. Och som ni kan se så har jag beställt dem från Waterstones. Jag älskar Waterstones. Verkligen älskar. Och de, jag ska säga, i allt det här fraktimportkaoset så har Waterstones varit supertrevliga och jättetillmötesgående och jättesnabba på att svara på mina mail. Så att all cred till dem. Men alltså, ja. Oh my god. Vi får se om de andra 2 paketen överhuvudtaget ens kommer fram. Men den här har vi i alla fall nu. Så att vi öppnar den tillsammans, tänker jag. Så nu kör vi. Jag tappade den, men det är så tillfredsställande att dra upp de här. Får vi se, vi tar bort den där för jag vill inte. Okej. Det här ser ut att vara första boken i en serie som ni kommer att känna igen. Jag har köpt bok 1 och 2 i den här serien. Ser ut som att det är första boken och det ser också ut som att det är rätt omslag på den. Men det är andra boken som jag tror att de kommer skicka filmomslaget på. Och sen kommer jag in i den här överhuvudtaget utan att typ visa min adress eller någonting för hela världen. Jesus, okej. Bort den där. Så boken som jag har kämpat för att få hem är The Duke and I av Julia Quinn, det är alltså första Bridgerton-boken. Jag vill inte ha det fula tv-serieomslaget och den här boken har varit slutsåld så länge i Sverige. Den är säkert inte ens slutsåld längre, men när jag köpte den så var den det. Och jag tänkte, jag beställer den utomlands, jag skiter i vilket.
Och sen så vart det ett projekt att få hem den här boken. Jag har också beställt bok två, som sagt. Men, och det är den jag tror att de kommer skicka filmomslaget på. För att det var filmomslaget på thumbnailen i leveransbekräftelsen. Fast jag var så noga. Ja, vi får se. Hur som helst, första boken i serien Bridgerton, familjen Bridgerton. Ni har garanterat hört talas om den för att det var en väldigt stor grej på Netflix nyligen. Jag tror att det var typ deras mest sedda serie genom tiderna eller sånt där. Helt sjukt. Så bra dock. Om man tycker om... Alltså det är verkligen Gossip Girl möter Stolthet och fördom. Och vad mer kan man egentligen begära? Så att den har jag köpt. Tänkte att jag ska läsa. Men jag måste erkänna att jag var så mycket mer hypad på att läsa den här. Precis när jag hade sett serien. Vilket är länge sedan nu. Men fortfarande sugen på att läsa den här serien. Så att kul att äntligen har fått hem den här. Nu ska jag bara kämpa hem 2 paket till. Ja. Ah. Struggles av en boksamlare. Det blev i alla fall en superkort video idag. Tror jag, vi får se. Jag vet inte hur lång den blir i redigering. Men jag tror att den är ganska kort. Liksom avsaknad av en ordentlig bokhaul. Så fick ni en liten unboxing. Av ett paket som jag har kämpat med att få hem. Vi får se om ni får en unboxing. Om jag lyckas få hem de andra 2 paketen också. Annars så får ni upp dem i en annan bokhaul. Ni får det så bra. Så ses vi.